Hejsan hejsan och mycket välkomna till Svammel. Idag är det säsongsfinal och vi har korat årets bästa show som helt klart måste vara Paradiso med Die Stuttgart-gruppen som spelas här på studion i Stockholm. Vi ska gå direkt in och titta på grabbarna och ett av numren ur showen. Bara bläddra på, ingen kan förstå.